Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa stress idag. Bastubröder lever som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svetting bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa stress idag. Bastubröder lever som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svetting bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svetting bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Bara bastu, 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 bara